Alltså, det här kommer bli så gott. Ja, oh, eller hur? Alltså, oh my god. Alltså, gud vad gott det var. Skulle du kunna ge mig servetten? Mm. Åh, oh, gud, vad händer? Hallå, nej, vad gör du? Ta hand om mina Chanel-väskor. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Fortnite season 4! Jag lever faktiskt. The End. Robin, Eddie, Liam, Olle, Linus, Carl. Nu ska du. La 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 la, inget händer någonsin mig. Ah! Vad kul det här är. Och framåt hållet. Åh, fy fan. Åh, aj, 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 aj. Åh, aj, åh, åh. Aj, aj, aj. Åh, jag rädda. Soffa, aj. Soffa. Aha, slut. Lycka, Robin. Bang. Och Olle. Jag ska döda dig! Blev du rädd? Ja, jag blev jätterädd. Ja, fågeln och sköldpaddan brukar vara så. Vill du ha skjuts hem? Ja. Ja.